Nu tycker jag att vi tar och försöker hitta en ägare till årets första Energy Panther. Det är inte den här utan det är en annan. Det handlar om årets bästa svenska grupp. Priset delas ut av en tjej och en kille. Den ene slog igenom på allvar förra året och är bundis med killarna i Backstreet Boys. Den andra var med i SM i luftgitarr och är bundis med Hasse Crispin. Vem som är vem, det får ni själva lista ut. Här är Lisa Miskovsky och Micke Dubois. All right! Mår ni bra? Det är direktsändning! Ollon! Och Miskovsky här också! Well! Du har ju så fint namn. Skulle inte vi kunna göra något tillsammans? Du, Boa och Miskovsky. Vi kan dansa. Vi har ju bra namn. Nej, jag vet. Vi kan ju köra hårdrock, tango. Nej. Ja, du ser glad du som står på ett backstagepass eller? Jag fick en celldelning. Vad gör vi här? Vad gör vi här? Alltså vi har faktiskt fått en uppgift här ikväll. Aha, och det är att dela ut pris till årets svenska grupp. Och de nominerade är... Bästa svenska grupp. Antique. Otroligt! Nej, den där tar jag, Hansson! Det är ett helrör! Kan ligga en flaska whisky här om man har tur. Oj, ryker! Det är Hansson där kollektivet! Nej, jag kan inte läsa! Vad står det? Jag har fått en sälde, vad står det? Jag kan inte läsa! Åsa Nisse? Det är en svensk grupp! Det står faktiskt inne här att bästa svenska gruppen är Roxette! Fantastiskt skoj att få vara med. Tack ska ni ha. Hej alla! Vi vill förstås tacka Energys lyssnare. Stort tack! Vi är jättestolta. Lägg i pengar på parkeringsautomaten. Jag tar med dig nu. Första priset är utdelat, Roxette, en helt ny svensk grupp har jag förstått. Håll ögonen på dem, de kommer att gå långt tror jag, sanna mina ord. Per och Marie heter de så.